Pernilla Wahlgren fått sorgligt besked, måste hålla masken i direktsändning. Pernilla Wahlgren strålar på Solliden-scenen, men sanningen är att hon fått ett tråkigt besked, som hon inte visar utåt. Sedan i fjol är det Pernilla Wahlgren, 56, som leder Allsång på Skansen och hennes insats har imponerat på många, inte minst musikkollegor. Hon är fantastisk. Jag förstår inte att hon inte har fått frågan tidigare. Om jag ska vara ärlig, sa till exempel Malena Ernman till Svensk Damtidning inför årets premiäravsnitt. Och nu står Pernilla på Solliden-scenen igen, denna kväll i sällskap av bland andra Christer Sjögren och Miss Li. Energin är på topp, ja man ser inte ett spår av det trista besked som kom innan sändning. Trista beskedet till Pernilla Wahlgren. Pernilla känns självklar på allsångscenen, men sanningen är att årets säsong bjudit på dystra tittarsiffror. Ja, enligt statistisk från MMS som Nyheter 24 tagit del av är sommarens siffror rekordlåga, där avsnittet den 16 juli, då Harrys, Fröken Snusk, Peter Jöback och Zoe Lobos stod på scen, allra sämst på 855 000. Dessvärre var även förra veckans program ingen höjdare när det kommer till tittarsiffror. Det avsnittet sågs bara av 864 000 tittare, vilket gör det till den tredje sämsta sändningen i hela programmets historia. Men inget av det här märker man av när Pernilla nu står på scen och sjunger för publiken och tittarna hemma i tv-sofforna. Hon är ju ett proffs, och the show must go on. Pernillas planer utanför allsången. Det råder inga tvivel om att Pernilla är glad över sitt nya sommarjobb. Men vad gör hon när hon inte står på Solliden-scenen? Det har Svensk Damtidning frågat den älskade artisten, som kommer med härligt besked. Då kommer jag att vara ute i skärgården i det stora röda huset, åka båt förhoppningsvis och umgås med vänner och familj.